Varmt välkomna till Rapportkommentarer direkt. Med mig i studion idag har jag Anna Söderlund, vd för Karlmark. Hej Anna, välkommen hit. Tack så mycket. Vi tar och börjar med en snabb titt på siffrorna. Rörelseresultatet det här kvartalet blev minus 2,5 miljoner. Det kan vi jämföra med minus 1,7 motsvarande kvartal förra året. Är det här i linje med era förväntningar? Absolut. Vi bygger ju ett bolag nu, så vi har utökat personalen under det här året och förbereder bolaget för en världslansering. Så vi har ju gått från ett utvecklingsbolag till ett riktigt företag så att säga. Så det är helt i linje med vad vi hade planerat. Jag vill passa på att säga grattis också, för ni har nu CE-märkt det första produkt, bil i rubin. Tack. Vad är det som händer nu? Det är ett jättestor milstolpe för oss. Nu är produkten godkänd för försäljning inom hela Europa. Och det innebär också att vi kan påbörja registrering för produkten i andra länder. För att CE-märket ligger till grund för det. Så det är jätteviktigt för oss. Mm. Och hur går arbetet med de andra biomarkörerna, glukos och LDH? Jo, det pågår. Men det pågår ju också en pandemi. Om någon inte har missat det. Inte att det är någon som har missat det. Så det påverkar ju oss på väldigt många sätt. Bland annat är det ju så att vi jobbar med forskningsblod från Karolinska institutet. Och det är då blod som folk har skänkt och som man inte kan ge till patienter. Då får vi det blodet så får vi göra vår utveckling på det. Och i de här tiderna nu så är ju väldigt mycket färre som donerar blod. Vilket gör att vi har väldigt oplanerad tillgång liksom till blod till våra tester och vår utveckling. Än så länge har det gått bra, men det går lite på håret varje vecka och vi får planera om och så. Så det kanske är svårt att säga om lanseringen av de här glukos och LDH kommer att ske under 2020? Vi räknar ju med det. Alltså det är ju vår plan. Vi har inte förändrat den planen, men det är krångligare nu än vad det har varit tidigare. Dessutom har vi ju, som många andra i Stockholm, varit många som har varit sjuka hos oss. Och gått med lite begränsade resurser. Men planen kvarstår förstås. Och innan coronaviruset skedde så var ni på en hälso- och sjukvårdsmässa i Dubai. Och du skrev där i vd-ordet att ni knöt många viktiga kontakter. Jag undrar, hur pass viktigt tror du det här fysiska mötet är för att kunna genomföra affärer? Ja, det är två delar i den. Alltså, vi jobbar ju mot distributörer och har ju förhandlingar som pågår på väldigt många marknader nu och knutit bra kontakter. Många kommer från Arab Health där. Så det är en del. Men sen ska ju distributörerna göra affärer direkt med kund. Och i många länder så är det så att det är besöksförbud på sjukhusen just nu. Så att de får inte komma ut och träffa nya kunder och de får inte liksom saluföra nya produkter. Så det här håller på att lätta upp, men det är olika på olika marknader. Så det får vi se. Dessutom är det så att många av våra distributörer, bland annat Triolab som vi har här i Sverige, de jobbar ju väldigt mycket just nu med covid-19-relaterade produkter. Och det förstår jag att de behöver göra. Och senaste gången som du var här i studion så sa du att ni skulle lägga stort fokus på produktionslinan av engångsartikeln. Hur har det gått med det här arbetet? Jo, men det har gått bra. Vi tog en diskussion med vår underleverantör som ska bygga vår automatiserade lina, automationspartner. Och då kunde vi se att om vi investerade mer tidigare så får vi snabbt upp kapaciteten. Vi spar pengar i investeringar och vi kommer ner i kox väldigt snabbt. Och då gick SEB in och lånade ut pengar till oss för att vi skulle kunna göra en större investering tidigare. Det kommer bli jättebra för oss, för stora delar av våra marknader finns ju i länder där man inte kan lägga så mycket pengar på sjukvård och där vi behöver komma ut med billiga produkter. Så det här hjälper oss i vår världslansering. Och det är också på de marknaderna som vi kan göra stor nytta. Ja, vad roligt. Du nämnde också att ni skulle lägga fokus på att hitta distributörer. Hur har det gått med det arbetet? Jo, men det pågår. Vi förhandlar på många olika marknader just nu. Och det är klart att det är svårare när man inte kan åka hälsa på och se hur deras kontor och bolag ser ut och så. Men jag tyckte att vi har klarat det här ganska bra faktiskt. Ja. Härligt att höra. Tack Anna för att du kom hit och passa på att önska er lycka till framöver. Tack så mycket.